Jag valde att studera HR för att jag alltid haft ett intresse inom ledarskap och alltid letat efter en möjlighet att hjälpa andra att utvecklas som individer. Sen är HR även ett väldigt socialt yrke där man får en möjlighet att samarbeta med väldigt många olika yrkesgrupper, vilket jag tyckte lät väldigt intressant. Sen är det dessutom ett yrke som man kan vara verksam inom vilken bransch som helst egentligen, vilket öppnar väldigt många möjligheter. Ja, det finns ju väldigt mycket man kan arbeta med inom HR. Jag själv har arbetat lite med rekrytering nu vid sidan av studierna, vilket jag tyckte var väldigt lärorikt. Men om jag fick välja helt fritt så skulle jag nog välja att arbeta inom kompetensutveckling och verkligen få vara med i lärandet och utvecklingen av medarbetarna. Det som är mest intressant med min utbildning, det tror jag att den är väldigt bred. Jag tycker att man får med sig lite, man läser lite av varje. Man får med sig lite av alla delar. Man får de här delarna med ekonomin och juridiken via arbetsrätten som gör att man får rätt möjligheter att kunna kommunicera med alla yrkesgrupper som man sen kommer att samarbeta med i arbetslivet. Det projektet som jag har lärt mig mest av, det tror jag var när vi fick samarbeta tillsammans med ingenjörerna i en uppgift där vi HR-studenter fick skapa en fiktiv tjänst som vi sedan fick de här ingenjörerna då att skicka in sina CV:n och personliga brev till oss. Så sedan fick vi kalla dem på intervjuer, arbetsintervjuer egentligen, som vi HR-studenter själva fick hålla i. Det tyckte jag var väldigt givande kurs på det sättet, att man verkligen fick kastas in i det här och verkligen testa på det, även om det inte var på riktigt, så gav det ändå en bra bild över hur det kan se ut. Det bästa med mitt program, det tror jag är att vi kör väldigt mycket med grupparbeten. Att man verkligen får, i början tyckte jag att det var ett bra sätt att lära känna klasskamraterna. Men sen så är det även ett väldigt bra sätt att få lite nya perspektiv på litteraturen och allt man läser. För att man kan ju alltid välkomna nya perspektiv. Det hjälper väldigt mycket i studerandet, tycker jag. Sen gillar jag även väldigt mycket det här egentligen studiesättet som vi kör. Att vi läser bara en kurs åt gången. Vilket gör att man verkligen får möjlighet att sätta sig in i den här kursen man läser för tillfället. Och verkligen fokusera och sätta sig in i det helhjärtat, om man säger så.